Det är välkänt i följande kan man se på en egen master för att i 24 ta för att lärbyggande kan man se att ta krutsch är väl är för intäck om man så det. Och när det kommer attor och ta det så kommer attor genom så kör han så spyrar mig där och i det här var det att en fantastisk byggning så rätt där ute och så. Så det här är det väl vill jag rita in i det första korset. Ta fram till nere bjåan. Gustav så är så kan man säga som kommunen så är det också uppgav att fjolga om så att det är möjligare att sätta de yngre för inne att släppa dem ut. Och i samband med hon tror att det är en kypar våra kommuner för att vi har halvt ju byggt nu i det här i Mr. Skråne. Det börjar från 2 och täller så Mr. Ötsson i massor. Här kommer vi att vara välkommen och ha den här röbo. Og efter det så erdugget et minnesmøtje sammen med eldste borgeren i Vansøren, Kirsten Poulsen. Og vekkene har vi så valgt at vi sammen med de fire ganske med Vansøren så ble det opp til at vi gikk oss og heimemøter Mozzaretta og av en som stekker en mynterframsynning i fjøsene, det bestemt nysse kjøse, og så bjør vi velkomne oss rett til her kaffe og Og kækker vi et her så, på en tanklom tro i. Og våre kører som synkjæsene, og etter det så vil han gå fremover det. Karl Johan som er greier fra om han ser her, og i hvert fall Johansen, takk at du så en gård som er hodet om han ser som nye sitt bygd. Og etter det så vil han bøke fremover om han ser som Dan Poulsen, en bøk som Johansen kommer ut, som sett ned vi gjør.